Ja, jag tror inte att någon tycker att det är bra och inte minst personer som arbetar i hemtjänsten brukar tala med mig om att de tycker att det här är alldeles för stressigt och att de inte tycker att de kommer till sin rätt. Personalkontinuitet lyfts ofta fram som viktigt för kvaliteten inom hemtjänsten och enligt Socialstyrelsen får de äldre både bättre och tryggare vård om personalen är välbekant och återkommande. Ändå är det få kommuner som lyckas med detta. Förra året träffade en hemtjänsttagare som får mer än ett besök om dagen i genomsnitt 15 olika vårdare under en 2 veckors period. I drygt en tredjedel av kommunerna var siffran ännu högre. Värst var det i Habo. Där träffade äldre med hemtjänst i genomsnitt 26 olika personer under 2 veckor. Bäst var det i Åsele där man träffade 4 under samma period. Har den varit för lågt prioriterad den här frågan? Jag tror att vi faktiskt också har att göra med en fråga om jämställdhet eller snarare ojämställdhet. Det här är en väldigt kvinnodominerad sektor på arbetsmarknaden. Och nu diskuterar vi kris inom vården, kris inom sjukvården på olika vis. Och då gäller det också att verkligen se hur de här arbetena ska utvecklas. För att göra det har regeringen avsatt 2 miljarder i höstens budget till äldreomsorg, säger hon. Kommer det räcka? Jag tror att vi måste ha mycket större fokus också på kvalitet i äldreomsorgen. Och det vet jag att personal i äldreomsorgen verkligen vill bidra med. Och från min sida så kommer jag lägga en plan för kvalitet i äldreomsorgen. Men kommuner har ansvar för att genomföra och organisera äldreomsorgen. Så vi måste samarbeta här. Men det tycker jag är väldigt viktigt. Ja, vad tycker du om ministerns svar? Räcker de här satsningarna? Är hon tydlig nog? Alltså man ger ju olika typer av statsbidrag. Dels så ges det ibland riktade statsbidrag och ibland ges det generella statsbidrag. Och riktade då kanske det blir under en viss tid och så är det svårt att efter den tiden för kommunerna att fylla upp och fortsätta. Riktade eller generella statsbidrag det kan ju gå till olika verksamheter i kommunen och då gäller att hävda då också att äldreomsorgen ska ha mer pengar. Men det som vi ser från PRO och även de andra pensionärsorganisationerna det är ju att det behövs en lagändring i socialtjänstlagen som ändå styr hur insatserna ska göras när det gäller äldre. Och med gällande lagstiftning så säger man att man ska ha rätt till en skälig levnadsnivå om man får insatser, biståndsbedömda insatser. Medan vi menar att man bör ha goda levnadsvillkor. Och på det sättet, om vi får igenom den här, det ska vara en utredning som ska sätta igång och jobba med det här, då ser vi framåt att det måste bli en höjning av ambitionsnivån. För att det är precis som har sagts här, det är kommunerna som har det yttersta ansvaret för äldreomsorgen. Så att här behövs insatser på både nationell nivå med lagstiftningen framförallt som regering och riksdag har i sin hand. Och sen är det kommunerna som måste jobba med att precis som man säger man ska ha en bra barnomsorg, skolverksamhet så måste man också se till att man har en väldigt bra äldreomsorg med kvalitet, kontinuitet och bra arbetsvillkor för personalen. Och bra arbetsvillkor för personalen, då blir det bra för de äldre. Mm. Tas det här problemet på tillräckligt stort allvar? Jag menar, det är ofta de som har svårast att tala för sig som drabbas. Det är ju då som vi som pensionärsorganisationer kommer in och måste ju då agera för alla pensionärer. Och när det gäller de här frågorna så tar vi dem på yttersta allvar och jag har driver ju de här frågorna både mot så att säga regeringen, äldreministern och naturligtvis också mot Sveriges kommuner och landsting plus att vi har de kommunala pensionärsråden ute i kommunerna där pensionärsorganisationerna är representerade där de också tar upp de här frågorna och för fram sina krav hela tiden till ansvariga politiker.